tog mig ut. Det gick inte jättebra. Jag har ingen kraft i kroppen. Men jag cyklar. Jag ramlar, jag svor. Jag hörde djur. Jag är rädd. Nu kommer vi till slutmålet och det är att tvätta min cykel. Så nu är det första gången. Welcome till Nadine's Bike Wash. Det står ju även i beskrivningen, tror jag, någonstans att man ska sätta sig ner och ta en kopp kaffe. Men jag får sätta mig ner och avnjuta en näringsdryck. Fresubin, protein energy, vanilla. Smakar som smält kaffe.